Nej, jag är nöjd än inte. Jag tror Anita tyckte det var jätteroligt. Släpp! Nej, hon sågar mig inte. Jag tror jag har hittat här också. Nej. Jag tror inte innan han gick i rum. Släpp! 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 Du kan ju leta där ett tag. Så kan det finns ingenting. Tiden börjar. Tiden är ute. Börja! Oh.
annat gott att få. Halva vägen fram till overallen. Men jag har ingen roll nu, vet du. På ställe på kramavstånd från overallen. Börja prata med Ove och så kallar du på henne. Och så sätter du den ner på huk. Sitt ner på huk. Så, ja. Och så berömmer du henne jättemycket. Berömna. Jag är intresserad av det. Hon är intresserad av dig, Jonje. Hon är lite förkärlek för dig nu. Har ni värmt upp tillsammans? Då kan du komma till mig. Och så ska ni få promenera. Yes. Kan ni börja på höger sida eller svängande koppel. Yes. Och säga när du ska vända. Yes. Varsågod. Det gick också. Kan du vända där? Kan du vända här hos mig och ta en promenad till? Så vänder du där. Så kan du komma till mig så ska de få köra runt den på fyrhjulingen. Ja, det ser. Gå halva vägen fram till skramlet. Så kommer du ända fram till skramlet. Så är jag bra. Berömmer du henne? Bra, tjej henne. Duktig bara. Vad du kan. Det var så kan du komma till mig så ska ni få promenera. Ja. Dina släktingar har finkat där på sidan så det var mer intressant. Får ni promenera? Lösstängande koppar. Släktingar var det så? Nej, de är rasfränder. De är rasfränder. De är från Tjeckien. Kan du vända där? Att det är konstigt att de inte förstår att de ska gå fram när ni säger gå fram. Får du säga det på tjeckiska? Ja, precis. Nej, hon lite svenska har väl ändå. Hon har lärt sig svenska väl ändå. Så får du gå en gång till. Nej. Varför importerar man från Tjeckien då? Fråga inte mig. Vem är det som har importerat då? Det är väl något bra där? Ja. Kan du vända igen? Det är liksom mellan 0 och 2. Så! Ja. Vi bara vänta på att de går så ska vi träffa spöket. Börja! Så håller du riktigt. Börja.
Du måste trassla upp det. Trassla. Så ja. Och så vänder du det tillbaka igen och tittar framåt. Så. Ja. Spöket och ställa det på kramavstånd, ansikte mot ansikte. Kan du börja prata med spöket? Kan du kolla på bordet? Pratar ni hela tiden? Kan ta av huvan. Börja med att ta av huvan. Prata hela tiden. Hejsan. Ska du gå till andra spöke och ta av huvan också? Och ropa på henne. Jättebra! Hon bara, du sa ni inte att vara människa för? Ja. Det är klassiskt, patroner. På lätten redan ner.
Jens, kan du gå upp och lyfta, titta chefen. För jag vet, han vet inte om att han ska få mig. Ja, det är fan det berättar. Han